Oj, förlåt, jag är trött. Jag var ju faktiskt för det här tagen. Ska vi spana in på den stålen eller ska jag vänta? Du kan vänta. Yes. Nu ser jag helt... Helt poppad. Hjälparna på scenen. Jag kör samma. Ja, jag kör på hoppa. Hoppa! Vad är de? Det är inte bra. Fick en. Utanför det här mot havet som ja. Tror jag vill leda. Spar dig på mig gubbar om du vill. Men på övervåningen här på B. Där du går upp nu, Angel. Ett, ta nu. Jävla, akta. Whoop. Är hon mitt på plats? Woho! Akta vinklar runt. Han kan mena allvar. Alltså jag körde kommer han. Ja, det är lugnt. Here you go, you're all patched up. Här, trappen, trappen, trappen. Spänner eller? Men vad fan? Vi går in på bäcken. Hoppa på scenen. En ovanför. Men vart är de någonstans? Jag tog mig. Ta heller där nu, ta heller där nu. Där nu. Okej, håll i lugn. Plocka flagg först. Jag går runt här. Jag har en till på mitt lik på båda visarna. Ja, tar du upp dig lite? Han är ute. Så, titta på det som vi tar. Då har vi det. Vi kollar utanför för ting här. Kolla på C-boll. Tänk på vi spelar kvar en vecka. Har vi... Polet. Polet. De är utanför, de är spottade. Okej, tack så mycket. Fick en få kvar. Kommer en hel hög nu. Yes, sprid ut nu. Aj, sa det. Vad sker nu? Hoppa, hoppa. My god. De har en ribbåt som ligger och skjuter. Tänk inte dig, va? Ja, på mitt liv. De har ribbåt. Yes. Han är bra. Han är inte kvar i hälften. Det är två stycken där uppe. Det, han heter Deadob. Ta ut han. Var är han? Är de ovanför? Han är inte ensam. Se till en APC:n kommer. En till ur baren. Kom. Han tog ut en. Det är sant. Fakta, fakta. En till kvar där i baren. Två baren. Ja, det var en till. Bra. Got a visual on enemy bogeys to your position. Vad fan har vi tillbaka? Det är något fel. Någon är fan kvar, tror jag. Jag tror den har buggat. Vi har den ju liksom. Helling går vår hemmaflagg. Ja, stinger all the way för de gummarna. Skulle någon kunna... Ska vi släppa Wankel till dem nu eller innan? Ja, gör det Wankel. Gå över och hjälp dem. Kör dem redigt bra och spring ut till vår stadsbugga. Ja, då springer jag när man fan springer. Yes, yes. Jag kommer byta grupp alldeles. Yes. Jag ser jag kommer att se. Åh, kontagen. Ska vi skicka någon på sig? Träff på honom. På ben. Stalin, ska vi störa på det hemma? Nej, jag har det ju start. Då väntar vi bara på ben. Så.
lämnat B tillfället. Ja, gubbar, assistera på Cesar. Häng på. Jag stannar. Någon är såld, stannar jag. Jag hoppas se på Cesar. Yes. Ja, Leita, så du har bytt en linjer. Vad sa du? Är du en linjer? Nej, jag är assault. Ja, okej, okay. Annars hade vi bytt så hade jag stannat. Spotted enemy LAV! Shit. Spotted enemy LAV. I got eyes on enemy LAV. Right. I spotted enemy LAV. Hostile LAV. Spotted. Fan, inga skott kvar heller. Jag kör hostile LAV. Helin kommer. Ja, men vi tar flaggen här nu. Vi ser hur det ska se ut. Akta Helin snäll. Enemy chopper spotted. Men attack this objective. Looks like there's some empty personnel operating to the south. Objective Alpha. Hellen ute. Snyggt. Borde på B. Hellen. I spotted hostile, light armor. Ah! Jag har ingenting att skjuta den jävla pajasen med. Jag tar engineer. Ja, spara på mig. Kan vi ta Hellen? Ta Hellen. Hostile, LAV. Hellen smoka inte åt det där. Kan du få smoka på benen? Kommer du från? Lägg en på det här, man. Se. I got your medkit! Kommer du ta Helin? Träff! Kolla bakom den rätt i. Here's your medkit! Jag... Kan vi ta Helin? Ja! Ja! Träff. Jag vill deploya faktiskt. Ja, kör Javelin därifrån. Ja, kör. Får man köra Javelin? Ja. Får man inte det? Jo, får man. Den låser ju skitbra på avstånd sådär och jävlas med APC. Någon stannar på back. Träff. Skjut på APC nu, han är riktigt pissed på mig. Ja, han tar back nu. Ja. Oh. De var så blodiga på scenen också. Objective Bravo has been lost. Jag kan inte sluta själv. Han är ju kvar, nu han ligger. Nej! Han är inte. Jag sprang in där. Man måste ju kunna plocka A nu. Nej, jag förstår inte vad... Har vi sett med rätt där på deras hemmaplagg? Ja, precis. Och vi... Emma, följ med mig. Här. Vart går ni? Vi går mot Arna. Fan, vi måste kunna ta Arna. Jag sa att de skulle lämna det huset det första jag gör. Det är fattig sen. Objective Alpha is neutralized. Enemy, light armor. Så. Helling kommer på battle, tror jag. Oh shit, vad fan det var. Eller ute. De är tre man på båda som kommer. Men nu kan deras hemmaflagg... Hålla hemmaflagg och trycka på det. Ja, de har klarat.
Alltså han prickskjuter från hemmabas. Men då? Deras APC. Ja, han är duktig på att träffa. Och en av dem verkar med två stycken där. Har ni Bertil eller? Bertil är dött. De skiter i den. Ja, jag vet det. Jag åker runt här nu med båten. Oj. Ups. Nej. Fan. Skeptisk. Ja, alltså det. Vi börjar så jävla bra. Alltså de går på oss att ta C liksom. Jag hänger inte med. Men lite, jag vet liksom inte, vad slåss de här på A? Alltså, de har ingen heli där, de har ingen APC. Några inf som gömmer sig i en byggnad. Vi får höra.